Här har vi då infästningen till bryggan. Så här, och det är helt enkelt en släpvagnskoppling och en kula. Det vi ska göra nu är att byta ut den själva kulan till den här. Det här kan vi göra om. Jaha, här har vi då arbetat med att skifta ut kula på svensk brygga på Litauen. Då ska det vara sån. Och så sån. Något sånt. Ja, det blir väl där cirka. Ja. Det blir vackert. Ja. Och här ser vi vad som blir problemet med den här typen av lösning. Det blir alltså rust emellan här i det här anläggningsyta här, så blir det rust och så börjar den här att bli stående och väcka sådana att fram. Och här ser vi att det här rustar väck omtrent 1 mm ner här, material ner i godset här. Och här har vi fortsatt arbetet med att skifta ut den kula. Och så ser konstruktionen ut. Det är alltså en tillhängarkoppling på land. Och så är det bara ett sånt packverk ut. Lite element är ute på längst ut på bryggan. Och bara det som är in till land då, en kätting. Mm. Här har vi då primer, vad heter det, metallbeskyttels. Ja. Rustbeskyttels. Och här har vi en Fritjof. Sölvfarget rustbeskyttelse. Ja. Det här tingen. Skulle vara guld såklart, men vi får nöja oss med sölv i dag. Ja, så har vi fortsättning på andra sidan. Vi guffer inn i de høla her også. Og så er det fastsetting av den nye kula da. Så får vi se. Ja. Ja, då har vi malat på här lite rustbeskyttels. Och så är det lite för att lägga lite gris på den där kulan där. Så, så där är den. Mhm. Ja. Det här kommer väl ned över alltså så. Mhm. Tycker du? Ja. Så vi har nere. Dom. Och vi har ett fantastiskt väder att arbeta i. Men nästa dag så var det inte så fantastiskt väder längre. Det var mellan 15 och 16 meter i sekunden.